rolig start som förbundskapten för Finland. Men... Nej, det vill man ju inte ha. Resultatet är ju tråkigt som tusan, men svårt att värdera. Jag tycker det är jättesvårt att värdera. Vi får kanske se hur vi ser ut i nästa fight om man har fått lite piggare ben, för att Sverige var ju betydligt kvickare i alla aktioner egentligen, i passningsspel, rörelse utan boll. Sen blir man ju alltid irriterad när man ger bort två mål på sidledspassningar på egen plan halva. Det måste ju bort. Ja, du kan kanske inte börja skälla det första du gör. Nej, vi tar fram de positiva bitarna och förstärker dem. Det var ju bara någon träning här. Du har svårt att ha stått också liksom, jobbat med att veta vem som är vem och namn och ansikten. Så vad gav det egentligen? Som ja, det lär jag mig snabbt. Jag är bra på namn och ansikten, så det tar bara en träning så sitter det där. Sen har jag ju inte sett speciellt många av dem i aktion tidigare. Så jag får ta lite hjälp av de assisterande tränarna för att plocka dem i rätt positioner och så vidare. Så att det är som sagt otroligt svårbedömt var man står egentligen. Vad hann du säga till dina spelare? Ja, efteråt har jag inte sagt någonting, men inför matchen så var det ju lite, vi har ju kört två pass och jobbat, ett med försvarsspel, ett med anfallsspel. Jag tycker nog att försvarsspelet är relativt okej, okay. Första halvleken relativt okej, okay. Andra skapar vi egentligen ingenting överhuvudtaget, men det handlar ju, det går lite för långsamt, det är ju det som är den stora skillnaden. Tack ändå för att du ville komma hit till vår intervjumikrofon. Vi ger dig en chans till då innan vi börjar såga. Ja, en eller två till. Okej, det är bra. Tack.